Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Det här är en genomgång av kapitel 16 i boken där vi animerar med hjälp av keyframes. Och vi håller på att animera en studsande boll. Och nu ska vi redigera animationen. Målet är att få den här lite mekaniska studsningen att se ut som att det är en boll som studsar mindre och mindre och sen slutar att studsa. Och vi ska också lägga till ett markplan och vi ska se till så att bollen studsar mot markplanet. För att redigera animationen tycker jag att det är enklast att börja i grafeditorn. Och jag börjar med att markera kurvpunkten i ruta 21 och sänker den. Så G, Y och så drar jag ner den lite grann, kanske dit. Sen redigerar jag handelpunkterna i ruta 11 och 31. Så att jag får en lite mjukare deformation runt ruta 21. Målet här är att topppunkten ska vara som en rund kulle. Och så markerar jag kurvpunkten i ruta 41. Och sänker den ytterligare. Och så redigerar jag handelpunkterna som ligger runt. Och så fortsätter jag att redigera kurvan så att jag får mjuka kullar som gradvis krymper. Och jag spelar upp animationen. Och studsandet avtar, men tajmingen i det hela gör så att det inte känns riktigt naturligt. Och då kan vi ändra tajmingen i Dopesheet. Och vi kan prova att flytta keyframes så att det blir tätare mellan keyframes ju längre tiden går. Och om jag spelar upp animationen nu så ser det ut så här. Ja, nu kan du fortsätta att redigera tajming i Dopesheet och spacing i grafeditorn tills du är nöjd med din animation. Ja, så här någonting blev det för mig när jag animerade. Nu är den här sfären animerad så att den studsar på ett värde som ligger under markplanet. Om vi liksom tittar i ruta 11 till exempel så ser vi att här ligger ju sfären så att den sticker ner under markplanet. Originpunkten för sfären, den är på 0, men själva geometrin sticker ner under markplanet. Och för att komma till rätta med det här så kan vi välja några olika alternativ. Vi kan flytta underlaget genom att skapa ett plan som ligger där sfären studsar. Vi kan flytta den studsande sfären med hjälp av ett parent-objekt så att studsen sker på markplanet. Och vi kan flytta animationskurvan så att studsen sker på markplanet. Vi börjar med att flytta underlaget. Byt tillbaka till arbetsytan layout och lägg till ett underlag. Och här kan du till exempel ta fotofonden som vi skapade på sidan 138 i boken. Och titta på animationen från sidan och ställ dig i en bildruta där sfären är som längst ner. Ruta 11 blir bra till exempel. Och flytta underlaget så att det ligger precis där sfären ligger. Så G, Z och så flytta ner underlaget. Och om jag tittar ifrån frontvyn här i wireframe-läge så borde det bli lättare att se. Här har vi sfären och så trycker jag G, Z och rör den här neråt. Sådär någonting. Och tittar jag på animationen nu så studsar sfären på underlaget. Nästa metod vi ska prova det är att flytta med parent. Och då tar vi och lägger tillbaka fotofonden till mitten av scenen. Och då markerar den och trycker Alt G så är den tillbaka. Och så skapar jag ett empty-objekt. Då är det Shift A och Empty och Plane Axis väljer jag. Så markerar jag sfären
Och sen så håller jag in Shift och markerar det här empty-objektet. Och sen trycker jag Ctrl-P och väljer objekt. Och återigen så ställer jag mig i en bildruta där sfären är som längst ner. Så här i ruta 11. Och så markerar jag empty-objektet. Och återigen då så tittar jag på det här i wireframe-läge för jag tror att det blir lättare att se då. Empty-objektet är markerat och så trycker jag G, Z och så flyttar jag då empty-objektet uppåt. Sådär. Och tittar jag nu på animationen i solidläge så ser den ut så här. Empty-objektet ligger ju helt stilla. Det är sfären som är barn till empty-objektet som rör på sig. Ja, det var den metoden. Nästa metod är att flytta animationskurvan. Och då gör jag så att jag markerar sfären och så trycker jag Alt-P för att få upp Clear Parent-menyn. Och så väljer jag Clear Parent. Och om jag inte vill använda mig av det här empty-objektet, då kan jag också ta bort det. Och så markerar jag sfären och ser till så att jag ställer mig i en bildruta där sfären är som längst ner. Och så öppnar jag arbetsytan animation. Och i modelleringsfönstret så går jag återigen då in i wireframe-läge så jag ser allting som finns i scenen, jag ser konturen av det. Så markerar jag Z-location-kurvan, trycker A för att markera allt i kurvan. Och så trycker jag G och Y och rör på kurvan här i grafeditorn. Och då ser jag ju hur sfären också flyttar sig. Och så när jag då har justerat in så att den lägsta positionen för den här sfären är precis där markplanet är. Då bekräftar jag med vänstermusknapp eller Enter. Och det här kan ju vara lite förvirrande för att vi flyttar ju kurvan i Y-led i grafeditorn. Men det leder ju till att sfären rör sig i Z-led. Varför är det så? Jo, det är för att vi höjer ju punkten i grafeditorn. Då ökar vi värdet. Och värdet som vi ökar, det är ju Z-värdet för den här sfärens position. Så att genom att höja Z-värdet så lyfter vi också upp sfären. Och tittar vi på det här i solidläge nu så ser det ut så här. Vi ska låta sfären studsa iväg i X-led. Men den kommer inte röra sig i Y-led. Så att vi går in i grafeditorn och slår på X och Y-kurvorna och slår på att de ska påverka scenen. Vi markerar Y-kurvan, högerklickar på den och väljer Delete Channels. Sen döljer vi Z-location-kurvan och markerar X-location-kurvan. I X-location-kurvan ska vi markera alla punkter utom den första och den sista. Så jag markerar den första och den sista, sen trycker jag Ctrl-I. Och så trycker jag X och väljer Delete Keyframes. Så tar jag den högra kurvan och flyttar den 5 enheter i Y-led. Så GY5 Enter. Och sen markerar jag den vänstra kurvpunkten. Trycker V och väljer Vektor. Och så markerar jag den högra punkten och flyttar den 4 enheter till höger. Så G, X, 4, Enter. Och jag återställer grafeditorn och så tittar vi på animationen. Ja, sfären studsar iväg åt sidan så här. Det var all animation för den studsande bollen. I nästa video ska vi göra i ordning animationen för rendering. Vi ses i nästa video. Tack och hej!